Hallå igen, välkommen till Morningstar. Detta är en riktigt bra dag. Det är soligt, ja nu gick så här blivit lite molnigt, men det är varmt och skönt. Riktigt skönt. Och vi har en månad kvar till midsommar. Då är det något som kallas sommarsolståndet och då är det den ljusaste tiden på hela året. Och då, nu har jag sitter här, det är riktigt skönt alltså, man sitter med goda vänner och har ätit en fin bit mat och vi närmar oss den allra ljusaste tiden på året. Då får man liksom en tanke om, ja det är lite som en smakbit av himlen. Där ska det liksom inte vara något mörkt. Det är ljus i princip hela tiden. Och det är en större betydelse i ordet ljus där också. Alltså det är inget mörker som tynger oss heller. Alltså man behöver inte känna sig ner och sådär. Det är ljust och det är gott. Sen är det ju så också när det är varmt. Alltså en del tycker det är jätteskönt med värme. Ju varmare desto bättre. Jag hör till dem. Så finns det de som inte klarar av värmen så bra. Men i himlen är vi totalt kompletta. Så där spelar det egentligen ingen roll. Där är det optimalt. Där funkar det. Där bara känner alla att de har det gott. Så det är en härlig försmak tycker jag. Ha en jättebra dag. Så ses vi. Hejdå.